Hej och hjärtligt välkomna till Jönköpings Airport och flygkalaset. Här ser vi Bengan Andersson från Sebarp som fyller olja i sin lilla pits. Vädret var det bästa tänkbara och det var många som ville fira. Närmare bestämt 15 000 besökare hade kommit till flygplatsen denna morgon. För alla piloter så inleds flygdagen med den obligatoriska briefingen. Och passa på att önska er alla en riktigt trevlig söndag här på flygplatsen i Jönköping. Tack ska ni ha. Och som alla stora kalas så fanns även här en stor födelsedagstårta. Här ser vi Bengan Andersson med sin pits komma in mot tårtan och släcka ut ljusen. Och därmed så börjar flygdagen. Jönköping Airport 50 år. Helikopterskolan Northern Helicopters som hör hemma på flygplatsen visar upp lite av en helikopters manöverförmåga med Eurocopter EC-120. Pilot Mikael Randhem. Och här kommer en häftig uppvisning med Diamond DA-42. Flygplanet kommer från Östflyg i Kalmar. Hejsan, mitt namn är Robert Ödlund. Jag har precis kört uppvisning här på Jönköping på flygkalaset med en DA-42 tillverkad i Österrike. Och den är byggd helt i kolfiber och den är monterad med två stycken dieselmotorer och även de byggda i Österrike. Och nu ska ni luta er tillbaka och bara njuta av att se segelflyg från ett annat perspektiv än vad vi är vana vid. När de duktiga flygarna Stefan Frisk och Mattias Johansson från Borås segelflygklubb gör en underbart vacker uppvisning. Bengan Andersson, för detta stridspilot, torrkör sina manövrar inför sin uppvisning med sin Pits S2A special. Det här kräver koncentration, som ni förstår. Mm.
Som för detta flygvapenpilot så har Bengan flygit Draken i 12 år som jaktpilot och även instruktör. Han har även ingått i Team 60 och flög där i 5 år. Ska vi flyga först ett litet rotelpass med Mustangen och Spitfiren här på Jönköping i det fantastiska vädret. Sen lite senare så flyger Spitfiren enskilt. Sen åker vi hem när kvällen är över. Okej. Här. Kan vi se din sidvanliga fina? Jag bara hänger på Filip. Får vi se hur det går. Ja, de två glada och lyckliga piloterna, de äntrar sina legendariska flygplan. Aldrig förr har väl uttrycket så många är kallade, men så få utvalda varit så träffande. Och här står några som gärna skulle vilja byta plats. Här ser vi de legendariska flygplanen P-51 Mustang och Rote 2:an Supermarine Spitfire Mark 16. Varsågod och njut av ljudet. Här inleder Per sin enskilda uppvisning med Spitfire. Här får stora applåder för sin fina uppvisning. Bra jobbat, älskling. Jaha. Nej, du har aldrig sagt det till mig. Det stärker. Tack ska du ha. Nej, jag åker hem. Och här kommer flygande veteraners flaggskepp, DC-3an Daisy, med några av deras 2500 medlemmar för att besöka flygdagen. Mm.
Flygplanet är målat så som det såg ut när det kom till SAS 1948 och heter alltså Fritjof Viking. Som medlem i föreningen Flygande veteraner har man möjlighet att följa med på olika flygevenemang i landet och ute i Europa. Alf Ingesson Thor tillhör eliten inom uppvisningsflyget i Sverige. Och nu gör han sig redo för sin uppvisning med J32 Lansen. Så häng med! Uppvisningsledaren Anders Lövenborg med personal i tornet övervakar flygdagen. J32 Lansen var det första svenskbyggda överljudsplanet och tjänstgjorde i flygvapnet på 50-talet. Det är mullrigt och mäktigt och snyggt. Den svenska Lansen utvecklades av Saab under det kalla kriget och totalt tillverkades 450 Lansenplan mellan åren 1952 och 1960. Ser ni bulan som sitter under buken? Det är extra tanken och den rymmer 600 liter. Inte ett öga är torrt på mig, för det är så jävla svettig. Nej, det blir varmt i den där växthuset. Ja. När man är lustig gör det ingenting, utan det är framförallt under taxning. Man svettar sig ner 2 minuter på väg in, en timme. Liksom. Här ser vi en Rote Piper L4 Cub. Ett av världens mest tillverkade flygplanstyper, som producerades i mer än 40 000 exemplar. Flygplanen ägs av flyg- och fordonsveteranerna och har sin bas på det lilla fältet Morup strax norr om Falkenberg. Nu är det dags för Janne Emilsson i sin Sukhoi Su-29 att göra det omöjliga möjligt. Under uppvisningen kommer han komma upp i 10G, alltså 10 gånger sin egen vikt. Och han har monterat in en liten kamera i cockpit. Vilket gör att vi kan hänga med honom under uppvisningen. Så spänn fast er. Nu kör vi så det ryker.
här ser vi roten. Klassiska skolflygplanet SK-16 Harvard med piloterna Svante Kjellén och Olle Norén bakom spakarna. Här inleder Olle Norén sitt enskilda program. När SK-16 hade tjänat ut sin roll som skolflygplan kom den att användas på alla flottiljer för väderflyg, sambandsflyg och flygträning och fick då den här gröna färgen. Och nu är det dags för någonting som är väldigt ovanligt i uppvisningssammanhang, nämligen tjejer som flyger flyguppvisning. Det här är Skybirds. Fyra tjejer från Stockholm som flyger formation med sina Piper PA-28. Det är det vanligaste skol- och allmänflygplanet i hela världen. Och de är fyrsitsiga och har en marschhastighet på 110 knop, vilket betyder ungefär 200 km i timmen. Längst fram ser ni Malin Ekberg i position som etta i formationen. Strax efter Malin flyger Solveig Jörgensen som tvåa. Nummer tre är Rigmor Karmbäck och sist i den här fyrgruppen ser ni Iris Stenbom. Och nu har det åter blivit dags för Alf Ingesson Thor att ge sig upp i luften. Denna gång med klassiska Saab Safir. Och även här har man monterat en minikamera i cockpit. Så häng med på en klassisk uppvisning så som man lärde ut på krigsflygskolan i Ljungbyhed en gång i tiden. Där Safiren användes som skolflygplan. Jag ska börja på Safiren.
du skolade på 60-talet. Ja, jag flög lite grann i Safir, men väldigt lite. Och det du säger, det var väldigt fin lite det här. Men sen är det en gammal. Här kommer Sveriges enda flygande tankstation, Hercules TP-84, 842, som byggts om för att kunna tanka våra JAS 39 Gripen i luften. För insatser som till exempel i Libyen. Det är alltid lika trevligt att se flygvapnets största flygplan in action. Och här kommer man in för en förbiflygning med rampen nere. Och har man ett skarpt öga så kan man se lastmästaren som står och vinkar där bak. Ja, välkomna in i en De Havilland 114 Heron. Det här flygplanet är tillverkat 1954 och har serienummer 64 av totalt 149 tillverkade. Den är baserad idag i Västerås flygmuseum, ägs av en privatperson. Och vi flyger den till flygdagar och fly-in. Det är lite unikt med den här maskinen. Det finns just nu bara två stycken flygande i hela världen. Den här individen och ytterligare en i USA. Den har fyra stycken motorer med 290 hästar styck och den är modifierad med en så kallad Riley conversion. I original hade man Gipsy-motorer i den här, men man bytte ut dem när det började bli ont om reservdelar. Den fyrmotoriga De Havilland Heron är en vidareutveckling av den tvåmotoriga De Havilland Dove som vi hade i svenska flygvapnet som sambands- och transportflygplan mellan 1948 och 66. Thank you.
Och där tackar vi besättningen Anders Jakobsen och Lars-Åke Sigelin för den uppvisningen. Och nu har det blivit dags för Olle Norén och J29F flygande tunnan från Swedish Air Force Historic Flight.